I den här filmen ska vi gå igenom den modell som vi på Mötesplats Social Innovation tagit fram för att illustrera hur processen att utveckla sociala innovationer kan se ut. Men innan vi tittar närmare på den tycker jag att vi börjar med den mer grundläggande frågan: vad är social innovation? Sociala innovationer är nytänkande idéer som är sociala i både mål och medel. Deras främsta syfte är att möta samhällsutmaningar och förbättra människors livsvillkor. Och de utvecklas genom kollektiva processer där det skapas nya praktiker, relationer eller samarbeten. En social innovation kan ta sig många olika uttryck. Den kan vara en metod, en tjänst eller ett samarbete som möter ouppfyllda sociala behov på ett mer effektivt, rättvist eller hållbart sätt än befintliga lösningar. Men social innovation omfattar inte bara utvecklingen av nya idéer och lösningar utan även förverkligandet av idéerna och den samhällsnytta som skapas. Och hela framåtrörelsen, alltså från utvecklingsbehov till faktisk förnyelse, brukar kallas för en innovationsprocess. För att utveckla, stötta eller förstå social innovation kan det vara till hjälp att urskilja de olika delar som processen i social innovation ofta omfattar. Därför har vi på Mötesplats Social Innovation utformat en grafisk modell som hjälper till att överblicka processen och de olika delarna. Modellen är baserad på svensk och internationell forskning. I modellens mitt finns de sociala mål och medel som kännetecknar social innovation och runt omkring kretsar 6 centrala delar i processen i social innovation. Förstå samhällsutmaningen. Denna del handlar om hur samhällsutmaningens orsak och verkan kan förstås ur olika perspektiv för att kunna förändra samhället. Visionera samhällsförändring. Här handlar det om vilka nya framtidsbilder som behöver skapas. Mobilisera. Denna del uppmärksammar vilka aktörer och resurser som behövs för att kunna möta samhällsutmaningen. Utveckla och testa. Här handlar det om att samskapa och testa nya lösningar genom en inkluderande process. Förverkliga och sprida. Denna del handlar om att hitta en långsiktig verksamhetsform för den utvecklade lösningen och eventuellt sprida den till fler platser, målgrupper och verksamhetsområden. Skapa värde. Här handlar det om vilken reell och hållbar förändring som eftersträvas och skapas, samt vem den skapas för. Social innovation tenderar att utvecklas cykliskt snarare än linjärt. Där är modellens pilar och cirkelform. På ett sätt kan de olika delarna förvisso ses som kronologiska eftersom social innovation innebär en rörelse från samhällsutmaning till samhällsförändring. Och många gånger börjar innovationsprocessen med en samhällsutmaning eller ett socialt behov i den del vi kallar förstå samhällsutmaningen. Och därifrån arbetar man sig successivt framåt till en lösning som man mäter effekten av. Samtidigt kan delarna även ses som parallella, överlappande och återkommande eftersom social innovation även innebär ett stegvist och kontinuerligt prövande och lärande. Det är inte heller så att alla delar är med i alla innovationsprocesser eller att man bockar av enskilda delar och sedan bara blickar framåt mot nästa. Ibland upprepas vissa delar och ibland vävs olika delar samman under processens gång. Det går utmärkt att börja arbeta med valfri del i modellen med utgångspunkt i vad som är mest aktuellt eller angeläget för den process du arbetar med. Till varje del finns vägledande frågor som kan besvaras enskilt eller i grupp. Syftet med dessa är att väcka tankar, driva processen framåt och synliggöra hur de olika delarna påverkar varandra. Kom ihåg att modellen kan användas i olika faser av processen för att successivt vidareutveckla den. Tänk på att det inte alltid finns en särskild kronologisk ordning att förhålla sig till. Modellens olika delar kan som sagt återkomma och överlappa varandra. Titta gärna på resten av filmerna i den här serien. I varje avsnitt berättar vi lite mer om varje del i modellen. Du hittar dem på socialinnovation.se.